kruistuur. Frikker in daar. Ik weet niet hoe wat er bij ons hadden met klekken gegaan. Maar met spinnen, hè. Met spinnen, hè. Nee, ik wou hier wat fietsen ook. Zo, even zijn. Van de fietsen. Spannend naar de man. Nog een fisker. Het was me zo helemaal goed. Er komt wel zo pas lang uit die seizoen en af de Oostlandingen bent of fisk ook. Det är nog nätt på stövelse. Det var så här fiske 10 och 12. Jag fick all mig. Nu är jag nere på 14. Jag borde varit på 16, men jag börjar med 14. Massa mygg i luften. Stor mygg. Det är klart, det är det. Fisken. Tatt på kilo. Fan är det. Tog jag i mig. Det var kul att de är sökt. Kvällsökt. Det är inte så många fisk. Missade en. Verkligt fin. Fick en. Väget ben. Nå har det gitt seg litt, jeg er sporadisk oppe enda, men det begynner å bli så mørkt, og jeg har et godt stykke å gå. Så, ja. Jeg begynner nå.